slipper du ensam. Vad? Nu slipper du ensam. Ensam? Ja. Jävla skojande. Du såg så ensam ut när du står här. Ja. Jag tänkte att nu gör jag världen en tjänst som jag håller i sällskapet under stund. Och ny gest. Ja. Klockan 4. Men inte längre, har det gått? Mm.